Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 3S. Ikväll är V86 från Bergsåker och Jägersro alltså, inte Solvall, och mycket är ju på grund av Elitloppsveckan som har framöver. Men det är ingenting vi ska prata om idag, utan det är V86 som gäller och där vi har en jackpot där prognosen säger runt 17 miljoner till en ensam vinnare. Så att spelmässigt ser det klart intressant ut också. Så det är en perfekt uppladdning inför helgen. Så jag tycker att vi drar igång med bästa spiken. Spiken alltså, den hittar vi i V86-5, där nummer 8, Global Badman, har en väldigt passande uppgift. Han har ju såg väldigt fint in i det här loppet och ja, det är ju en riktigt bra guldhäst här som möter några silverhästar. Så att vi tror trots spår 8 att han reder ut den här uppgiften ganska komfortabelt, och även fast procenten är hög så korrelerar den någorlunda med vinstchansen. Så att nummer 8, Global Badman, är kvällens bästa spik. Vidare till skrällloppet, och det hittar vi på Jägersro och i avslutningen, alltså V86-8, där vi har en stor favorit i nuläget med nummer 8 parameter. Gick klart bra senast som tvåa, men läget försvårar en hel del och här letar vi skrällar. Två hästar som vi vill varna lite extra för. Nummer 6, Milles Tobin, som ska tävla barfota runt om ikväll, och han är väldigt snabb ut, så kan det mycket väl bära av till ledningen. Och runt 4-5% på honom i nuläget är klart intressant. Och det är även på nummer 7, Tricks with Trimix, som vi ser bilder på här när han avgör enkelt. Matchades rätt så tuffa sällskap i fjol och ja, verkade trivas på barfotabalansen och med biken sist. Så, ja, spår 7 är ingen dröm, men han kan öppna bra och ja, det ser upp med de där två ikväll. Sista rubriken, chaset, och den hittar vi på Bergsåker, alltså i V86-3, där vi tycker att ja, det är helt rätt favorit i nummer 1, Blomsterprinsen. Men ja, han är nu i nuläget säkert på 75% och ja, det är väldigt magstarkt. Han fungerade inte riktigt i stilen senast med barfotabalansen. Man gick ju mål med gott om krafter kvar, men spår 1 är bara det ett orosmål, han inte är någon raket ut. Och ja, när man tittar på de här procenten så vill man absolut inte ha några tveksamheter kring sån här stor favorit. Så att kvällens chas är alltså nummer 1, Blomsterprinsen i V86-3. Liten sammanfattning, bästa spiken hittas i V86-5, där nummer 8, Global Badman, har en väldigt passande uppgift. Skrälloppet i V86-8 på Jägersro, där vi varnar lite mer för nummer 6, Milles Tobin, och nummer 7, Tricks with Trimix, och så chaset nummer 1, Blomsterprinsen i V86-3. Tack så mycket för att ni tittar och ett stort lycka till på spelet.